slappna av. Nej. Jag kör lite sån här, det är dockershopp. Ja. Titta tid, det kommer. Ja. Ja. Känns bra? Håll i mig. Ja, du vet att det är ljudfilmer där. Det finns ljud på. Ja. Nej, nej, nej. Vet du vart vi ska någonstans? Nej. Pigg och glad. Väldigt mass. Var är chefen? Fokus på trafiken. Ja, är det på något sätt? Ja, okej. Okay. Det kan jag ta så. Inga som är rädda. Ja, ingen bekant. Inte ha sönder pennorna. Eller att man bara, ja precis, de är ju inte så många, kanske som man kan sitta en grupp där. Säkert, ja. Ja, nu går den här. Hej då! Att jag kommer med också, det vill jag inte. Nej, det är... Ja, nej, jag skulle säga det. Jag filmar honom där. Ja, nu ska vi... Ta ju på det, ja, jag ska göra det. Något.